Böjla för två Crazy Legs som har tappat mark bakom startbilen. Bra iväg nummer 3 Global Possibility, längre ut 4 We Speed Ass, det bakom 5 Borja Rulci. Favoriten 6 Cash Lane finns som 5 S just nu i tredje spår, har på sin insida 10 Chill Out Sass. Men Global Possibility ledningen före 5 Borja Rulci, rygg på ledaren nummer 4 We Speed Ass. Andra utvändigt just nu för Chill Out Sass. Tredje invändigt 1 Public Enemy. Tredje utvändigt nummer 9 Sim Cracker Park. På väg framåt då nummer 6 Cash Lane. Som fjärde på innespår 8 Nicky, det bakom 2 Crazy Leg. Då kommer nummer 6 Cash Lane upp fram utvändigt Global Possibility som öppnat första 500 meterna på 1:14,3. Andra utvändigt är det för 5 Borja Rulci, rygg på ledaren 4 We Speed Ass. Tredje utvändigt 1 Public Enemy. Tredje utvändigt för 10 Chill Out Sass. På väg framåt då nummer 9 Sim Cracker Pack. Vi gör som fjärde stenas på nummer 11 Renoué B. Femte utvändigt Tell nummer 12 Made Sir John. Då går 9 Sim Cracker Pack ner som andra häst i andra spår bakom 6 Cash Lane som är utvändigt 3 Global Possibility som öppnat första varvet på 1:15,8. We Speed Out finns det rygg på ledan Public Enemy tredje invändigt. Fjärde invändigt 8 Nicky, femte invändigt 2 Crazy Leg som sjätte S på innerspåret nummer 7 Benedictus Rich och Alf Jesus Johansson. Sjätte utvändigt där hittar vi nummer 12 Made Sir John. Har snett framför sig nummer 11 Renoué RB. På väg framåt via tredje spår nummer 10 Chill Out Sass. Runda nummer 5 Borja Rulci ut som var tredje häst i andra spåret nummer 1 Public Enemy. Där framför sig nummer 9 Sim Cracker Pack. Utvändigt ledarna finns 6 Cash Lane Global Possibility har öppnat 1500 meter på 1:15,8. Får nu press av nummer 6 Cash Lane. Rygg på ledaren 4 We Speed Ass. Fram som tredje spår in i spår nummer 8 Nicky. Via tredje spår kommer nummer 1 Public Enemy. 450 meter kvar till mål. Dan Widegren bakom 3 Global Possibility leder. 6 Cash Lane finns på utsidan. Magnus Dahlén han kör vad som går i tredje spår bakom nummer 1 Public Enemy. 10 Chill Out Sass finns som femte bakom som 4 nu nummer 4 We Speed Ass. 3 hästar i bredden vi svänger in på upploppet 3 Global Possibility. 6 Cash Lane, 1 Public Enemy. 3 Global Possibility lämnar in. 6 Cash Lane har greppet i andra spår i tredje spår försöker det 1 Public Enemy. 6 Cash Lane, 1 Public Enemy. 6 eller 1 Untersteiner Dahlén, det är Henriette Larsen. Peter Untersteiner, 6 Cash Lane. Diskvalificerad nummer 5, Borja Rulci. Resultat, lopp 5. Här vann nummer 6 Cash Lane, Henrik Larsen. För nummer 1 Public Enemy, Magnus Dahlén. Och 3 mål var med 4 We Speed Ass, Esmeralda Johansson. 6-1-4. 6 Cash Lane är uppe då, prestera internationell AB i Lund. Det är Levalux Lund som äger Peter Untersteiner, tränare Henrik Larsen, den skickliga ungdomslicensinnehavaren. Körde hästen till seger. V53 vinns av Cash Lane och Henriette Larsen som också har inkvalat i finalen av Summer Meeting Talents nästa fredag. Stort grattis! Tack så mycket! Formen är bra på dig och hästen? Ja, det verkar som det i alla fall. Berätta kort om loppet. Ja, han var ju inte jättesnabb på start, det var många invändiga så hamnade vi ju fel på det, men vi fick köra fram och så hamnade vi i döden så han var ju lite småseg hela vägen, men han tuggade på hela vägen och
kämpade hela vägen in. Lite piggare nu? Ja, det är han. Ja, du har inkvalat till finalen och Strömmen Meeting Talents. Det är ett presentkort på 20 000 väntar vinnaren. Har du utsatt några resmål redan nu? Nej, jag har ju inte det. Först ska jag titta vad jag får för häst och så här. Så sen får jag väl lägga upp en plan. Stort grattis till det här och lycka till nästa fredag. Tack så mycket.